Totalt sett är orderläget bra och vi har under hösten ser det väldigt bra ut, får jag säga. Ni hade ju en svacka för några år sedan när ni fick släppa lite folk, men det har ni återhämtat. Ja, det har vi gjort. Och under de senaste 8-10 månaderna kan vi säga så har vi tagit igen allt vi förlorade då. Vi är alltså uppe i samma personalstyrka, till och med lite mer. Och den utvecklingen ser ut att fortsätta framöver. Vad är det för order som kommer in till er? Ja, vi har just nu har vi ett intressant projekt som är nytt för oss. Det är en skola i Tidaholm som där vi gör en väldigt, väldigt fina fasadelement i tegelfasad som är en ny produkt för oss. Och det ser ut att bli ett väldigt bra projekt för oss. Det är en betydligt mer komplicerad produktion än tidigare, men det har gått väldigt bra. Förut så var ni väldigt beroende av den norska marknaden. Är ni det fortfarande? Ja, det får vi säga. Beroende ska vi inte säga, men det är klart att den fortfarande är den något större än den svenska delen. Sen varierar det ganska kraftigt, men totalt sett så ja, vi har nog i nuläget 60% Sverige, 60% Norge och 40% Sverige ungefär. Hur ser utvecklingen ut i Sverige då? Ja, när jag hör från våra säljare här nu, och vi har också fått en del projekt de sista dagarna här, men det låter väldigt bra utöver hösten. Det är många projekt som ska igång och det ser ljust ut, får jag säga. Vi har stora förhoppningar och få några av de stora projekten som kommer. Och även många mindre då. Förutom det här Tidaholmsprojektet, har ni förändrat någonting annat i era produkter? Vi kan säga att den produkten som jag har där, det är alltså väggar eller fasader, finare fasader. Det är någonting nytt för oss som vi egentligen bara har gjort det senaste halvåret. Och vi har då medvetet gått in och sett att här finns ett behov. Vi har satsat på detta och vi håller just nu på att bygga ut fabriken för att öka den produktionen. Men vi gör också andra specialprodukter. Kajelement med granitblock är någonting vi håller på med nu. Det är en kaj i Karlstad exempelvis som är ett väldigt intressant projekt. Och där kunden är väldigt nöjd med resultatet. Ni gjorde ju en stor satsning där på Nordby. Är det något aktuellt att bygga ut Nordby ytterligare också? Vi har hört att det är saker på gång där, men vad det blir det vet vi inte än. Men norrmännen handlar mycket och strax efter vi var färdigbyggt så var det redan för litet. Så att det finns väl en möjlighet att det kan bli någonting där. Hur är det? Har ni några era kunder här i regionen eller har ni ännu längre utanför? Våra kunder är ju i huvudsak en radie på 30 mil från fabriken. Sen har vi vissa projekt som ligger längre bort, men det är betongen väger ju trots allt ganska mycket och transporterna gör att kostnaderna på transporterna gör att det är mer än 30 mil och börjar bli dyrt. Förut så när ni höll på att rekrytera personal och så, är det lätt att få folk till Uddevalla? Ja, det är en vad ska jag säga, vi har produktionspersonal har vi, det är ju i stort sett upplärning i fabriken. Det fungerar ganska bra. Sen mer personal till våra konstruktionsavdelningar och projektavdelningar. Där är det svårare. Det är betydligt svårare att få tag i sån personal. Om man blickar ett år framåt, kommer ni att öka antalet anställda ännu mer då? Så ser i alla fall prognosen ut nu. Att det kommer att öka under hösten och vi, med våra utbyggnader som sker här så är det ju det satsas på för fullt. Vi ska ju växa ganska rejält som planerna ligger, så att det mest troliga är att vi kommer att växa det närmaste året ganska rejält. När ni tog över Kasenområdet så gjorde ni en hel del restaureringar utav fastigheter och annat, men det arbetet är inte avslutat. Ni kommer att fortsätta. Ja, det gör vi. Vi har väl ungefär 1,5 år kvar nu på våra planerade ombyggnationer då.
Vi har gjort väldigt mycket utomhus. Vi gör nu väldigt mycket inomhus. Och för närvarande så håller vi på med nya verkstäder, nya maskiner och så vidare. Och för att utöka vår produktion till ungefär dubbel kapacitet mot idag. Vi har nya traversbanor på gång och ja, det är en hel del även utomhus då. Vi måste ha bättre ordning på vår lagerhantering. Om 1,5 år då hoppas jag att vi är färdiga. Då får vi stilla oss lite grann och försöka producera det vi har kapacitet för. Vi har lagt ner ganska mycket pengar här. Vi har skapat många arbetstillfällen och fler där det kommer att bli.